はい。はい。Det är en helt annan grej att sitta där, så att det var bättre att sitta längre fram.
han tog stryk såg det. Det jag såg inte. Jag visste att han gjorde det, för jag kommer ihåg det. Och jag såg att han stod framför liksom, men om jag inte hade sett det förra gången, då hade jag missat det. Man ser, alltså, för då var de bara kompletterade där. Man ser ju helt olika saker på något annat sätt. Nästa Gullmarsplan flyter till tunnelbanan mot Hagsätra samt till Tvärbanan och bussar mot Tyresö, Haninge och Årsta. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Allt för långt bak gillar jag inte att sitta på ett stort ställe som Stora Kulturhuset, Stora scenen när vi såg biljetter. Jag var ju tacksam för mig, jag satt hemskt långt. Där hade man kunnat se. Ja, jag vill ha mig med lama, Tror vi hinner med vad var en minut? Puss. Puss, kommer jag att se?